Kostnaden för sjukvården i en region beräknades ett år till 6,3 miljarder kronor. Den verkliga kostnaden blev 500 miljoner större. Hur stor blev den verkliga kostnaden större betyder det addition. Så har vi 500 miljoner. Vi ska omvandla den till miljarder då. Då dividerar vi det med 1 miljard. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är samma sak som 0,5 miljarder. Okej, så har vi 6,3. Där är 0,5. Så har vi 6,8 miljarder. Om det är svårt för er att se på det sättet så har vi 6,3 miljarder betyder 6 miljarder 300 miljoner. Och sen adderar vi med 500 miljoner. Så får vi 6 miljoner 800 miljoner. Nej, 6 miljarder 800 miljoner. Så. Och det här är samma sak som 6,8 miljarder.